Gud, jo. Vad händer då, man? Ja, du... Nu var det så att den kom upp, den jäveln, över 150 centimeter. Äntligen. Då har Robban en 150-plussare vid hyllan. Du, den kan vara. Ja, det kan vara. Alltså, vad? Det här är så jävla skada. Vilken jävla rysning, jag har aldrig gjort den. 162, boys! Ja, så den här är stor på riktigt, kom igen! Den är stor, Roga. Kom här, Roga, kom här. Den är fin! Ja, Roga! Yes! Åh, rättvis! Boys, landade vi inte precis här? Jo. Det ska bra 5 minuter, eller? Ja, fy fan. Vad smällde på?